Men hallå. Hej och välkomna till mitt hem och mitt bra hem. Nej, men hej och välkomna till min sak YouTube. Ja, bra där. Jag är inte riktigt planerad det här, men det var... Ah, ja. Jag tänker, de andra videorna jag har gjort, de tre videorna jag har gjort, har jag bara inte pratat. Och idag när jag kom hem från min skola, som ni såg i senaste videon, så tänkte jag, alltså, det kan inte vara så kul att titta på någon som går så här och inte säger någonting. Så då tänker jag så här, jag gör så här. Jag tänkte egentligen inte göra en sån här video just än. Och ja, jag hade sönder garderoben lite. När jag skulle gå in där så hade jag sönder den lite. Så ja, det... ja. Så... tiger. Okej. Ja. Så egentligen meningen med den här videon var bara att säga hej och berätta lite om framtida videos. Så det är. Framtida videos kommer vara massvis. Vlogga med mina vänner. Och förmodligen. Vad heter det? Förmodligen många fler sådana här videos. Det är bara pratar och ingen aning om vad ska jag säga. Så, eller nej, kanske inte. Men i alla fall några fler. Men lite senare under tiden så kommer jag göra lite mer andra sorters videos. Så häng kvar för det. Så det kommer nog bli ganska så kul, tror jag. Ja, ja, det tror jag. Så, ja. Jag går bara tillbaka i mitt lilla hem här. Så ses vi i nästa video. Ha det bra och hej då!